mycket, Daniel. Ja, kör. Tjena, leveranser, är det på plats där? Ja, det är. Ja, men perfekt. Det är en bolig lukta, va? Ja, det stämmer. Det stämmer utmärkt. Vi kommer alldeles strax. Super, tusen tack. Nej. Hej. I årsskiftet började jag jobba med ett nytt projekt, en ny branddesign till min klubb, Tyresö Taekwondo Academy. Det inkluderade en ny hemsida som blev klar för ett par veckor sedan, men även en ny logga för att vi vill ha nya klubbkläder till föreningen till 2024. Och nu har vi äntligen fått våra kläder och vi fick våra prototyper för ungefär en månad sedan. Och sen nu så kan alla elever i klubben beställa in sina kläder. Och det är ganska kul för att vanligtvis jobbar jag med design inom appar och hemsidor. Men nu är första gången som jag gör en design till en logga som sen trycks på kläder. Vilket är kul. Och de kommer i perfekt tid för imorgon ska vi till SM. Från Svenska Taekwondo-ligan 3 och SM. Och som vanligt har det varit ett par roliga dagar med teamet. Och extra kul har det varit att ha de nya träningskläderna. Jag vill att göra den här loggan under en längre period. Men det har varit andra saker som har kommit emellan. Men det är skönt att äntligen ha det klart nu. Om du gillade videon, får jättegärna trycka like. Om ungefär en månad så är det Vätternrundan. Och 6 veckor så är det Vansbrosimmet. Så glöm inte att följa kanalen så att du inte missar några videos. Och har du inte sett när jag bestiger Kilimanjaro kan du klicka här. Så ses vi på nästa video.